Man stoppar in så här i näsan och så är det snor så här. Det var snor. Han stoppar inte in i näsan. Åh, är det någon lakas frut som är med dig? Nu får du titta på skivan först. Det kanske mina kan vara med. Åh, det här känns verkligen som den. En dagmask. Är det dåligt på att fånga eller? Ja, tjena. Fånga den. Hela, ta den. Är du dåligt på att fånga eller? Är du dåligt på att du får fånga till Hela. Ja. Ja? Jag har fot. Hon kan ju, vad ska det vara? Jag vet inte. Nej, ska... men det ska vara till något. Mm. Nej, en trollstav. Någon lossa. Mm. Mm. Det här är massor med grejer nu. Och... Åh, titta där. Vad är det? Är det hundskit? Är det hundskit? Ja, det är hundskit det här. Kan man säga. Och där, en extra. Mm. Ja, men hur ska hon göra för att trolla? Jo, men det här är en skiva med. Som man kan med... Ja. Lyssna. Åh, oh, det är inga sådana. Och titta där. Är det med? Är det en pytte? Vad är det? Man kan, förra så kan man lägga så här. Om man ska typ sova över det så kan man lägga så. Om jag så skulle sova över det. Jag tror man för kär i det. Jag tror man för kär i det då. Får jag titta på den tuba? Titta. Åh, oh, precis. Det är verkligen som en äkta. Den här Ola hade jag när jag var liten och lekte med plantan. Jag vet, Maj, vi har när vi grävde träd om dagmassor ja. Så hela veckan. Så pröv på vart vi tar. Just det. Ja. Ja.